Då jag deltar i P2s interna ledarskapsutbildning måndag och tisdag i vecka 3 för design, så tänkte jag att jag skulle spela in genomgången. Kommer att bli i 2 delar. En del där jag går igenom materialet för veckan, vilka övningar och uppgifter som finns. Och sen kommer jag spela in en video som handlar lite mer om designprocessen. Hur jag, när jag designar olika saker, skulle ta mig an det. Och sen ska vi titta lite på hur vi kan använda Flexbox och Grid för då att jobba med den här designen. Så vi tar väl en titt då på kursmoment 3 här på i design. Och som vanligt så har vi ju kurslitteratur och vi har guiden. Jag skulle i det här kursmoment starkt rekommendera att ni tittar igenom guiden. Det är väldigt bra grejer som man kan jobba då med hjälp av de här teknikerna som förklaras i guiden. Och det är en av de bästa delarna av guiden skulle jag säga som förklarar det på ett väldigt, väldigt bra sätt. En sak som jag också skulle rekommendera starkt är att man läser sig resursen CSS Tricks att känna. Det är en väldigt bra resurs där de lägger ut väldigt mycket bra saker om CSS, om stil, om design och så vidare. Och den här guiden, A Complete Guide to Flexbox, är en som jag använder åtminstone en gång i veckan när jag ska göra olika saker på webbplatser. Där man på ett enkelt och smidigt sätt kan se, jaha, nej, men jag ska ha flex, jag ska ha flex direction och jag ska ha de här olika attributen som man kan använda för flexbox. Och det finns likadan och lika bra för grid då. CSS Tricks, har ni någon bokmärkeskatalog där ni lägger in olika saker för design eller för webbprogrammering eller något sånt? Lägg in CSS Tricks, det är ett väldigt bra ställe att hitta de här olika sakerna som man kan titta på och jobba med när man jobbar med design och webben. Sen har vi sen innan alltid jobbat med designprinciper och designelement i kursmoment 6. Det är en väldigt viktig del av det att vara design, eller att knyta ihop säcken, brukar vi säga när vi jobbar med det i kursmoment 6. Vi har tidigare fått återkoppling på att studenten gärna ville ha det lite tidigare i kursen. Så vi har lagt in det här då. Och här har vi då en lång artikel med olika designaspekter som man kan tänka på. Saker som på något sätt kan knyta ihop, kan skapa den här helheten som ibland kan vara det absolut svåraste när vi designar. Kan vara lätt att göra en liten banner, men sen hänger den inte ihop med formuläret och headern och footern och allt det här. Så de här elementen och principerna kan vara väldigt bra att ta till sig och börja jobba in i era portföljer. Och speciellt inför projektet kan det vara en bra sak att tänka på. Hur bidrar det här elementet eller den här principen till att knyta ihop säcken och skapa den här känslan som jag vill skapa på då webbplatsen som jag har? Vi kommer ha ett väldigt stort fokus på det här i kursmoment 6. Men det kan vara bra att titta in på det lite. En hel del av det här är ju också något som kommer återkomma i olika andra kursmoment. Färg kommer att titta på det i kursmoment 4. Och sen finns bilder någonstans också, hur vi använder bilder då på ett vettigt sätt. Det kommer ju komma i kursmoment 5 då. Och här är ju även sån här med bitutrymme och hur vi kan använda oss av symmetri som vi till exempel ska använda den här gången. Och så vidare. Så här finns en hel del saker som vi kan jobba med. Väldigt bra inspirationskälla. En del av det kan kanske tolkas lite åt det här grafiska designhållet. Men det är några principer och det är principer som fungerar för det mesta design som vi har. Här är ju inte kopplat den här dynamiken kanske, förutom då ibland att vi har lite med rörelse och transparens och lite så, som kanske kan ge lite av den här dynamiken som vi har möjlighet för att skapa på webben. Ta en titt på artikeln, scrolla igenom den, få lite idéer. Hur kan jag ta en sån här element, ett sånt här princip och lägga in på min? Sen finns det lite video och sen finns det hållbarhets
avsnittet här då. Det var en väldigt, väldigt bra resurs från FN, United Nations, om hur det har gått till med, eller hur det går med att sprida ut digitala sätt och digitala kommunikationssätt i hela världen. Det här är ju ett kort informativt artiklar om då hur vi använder till exempel internet ute på ute i världen överlag liksom. Och för varje så finns det en sån här graf, och vi ser att just nu så är det 60% av världens invånare som faktiskt använder sig av internet. Och sen får man en liten beskrivning, och sen ser vi här hur det ser ut då i de olika världsdelarna då. Så vi ser ju att det är Europa och Amerika leder tillsammans med några av de här asiska länderna. Och sen ser vi dem uppdelat på de olika delarna här borta. Så man kan på ett väldigt enkelt sätt scrolla igenom de här graferna, bilda sig en uppfattning om hur ligger det till med då internetanvändning mellan män och kvinnor och liknande, där vi kan se det finns, det börjar jämna ut sig och väldigt en bra tendens, vilket gör något av det här som kan vara med till att skapa framgångssätt och sätt där vi faktiskt får till en mer socialt hållbar värld. Ta en titt igenom det. Ni behöver inte lägga särskilt mycket på minnet. Se det som en resurs där ni kan gå tillbaka och undersöka. Sånt här kan ju till exempel vara väldigt intressant i ett sammanhang där vi ska skriva ett exjobb om sån här internetanvändning, webbprogrammering i ett större perspektiv. Så där kan man ju använda en sån här resurs på ett bra sätt. Sen finns det övningar. Som det står här, ni bör jobba igenom guiden där vi jobbar med de här olika nya teknikerna, för de är faktiskt förhållandevis nya båda två fortfarande. Det vill säga Flexbox och Grid. Och sen tycker jag verkligen att ni ska jobba igenom den här artikeln, skapa en specifik layout i Pico. Under gårdagen så la jag till ett exempel, fullständigt exempel i som man kan se här. Man kan se det i GitHub-repot. Så vill man titta på ett fullständigt exempel som är den här uppgiften som ligger i ett Pico-CMS, så kan man titta i exempel mappen under Report Grid. Och man behöver då göra en DBWeb-update, eller så tittar man direkt på GitHub bara. Men här går man igenom de här olika delarna. Man kan se hur de olika sidorna i det här exemplet samverkar på ett smidigt sätt. Och där har jag även gjort en då sida. Vi har en landningssida där vi har alla kursmännen. I det här sammanhanget där vi har då olika rapporter för olika kursmän. Och sen har jag gjort en enskild sida för varje kursmänt där vi då, där man då kan se en liten meny i sidan. De kan välja mellan de olika kursmänten. Och sen har vi även möjligheten för då att se informationen om då enskilda kursmänt. Så jobba igenom den här sidan. Den ger en väldigt bra förutsättningar för att klara uppgiften. Som ju handlar om att vi ska bygga en teknologisida med ett CSS-grid. Så utifrån några väldigt grova wireframes. Jag gillar det här sättet där man inte låser sig särskilt hårt genom att bara skissa något. Och det är bland annat det vi ska titta på i del 2 av den här videon. När jag skissar upp något, vi kan då i ett senare skede i designprocessen välja färger. Vi kan senare välja typsnitt. Vi kan i senare skede välja lite av de här dynamiska sakerna som ska hända. Ska vi skaka till elementen när vi håller musen över, eller ska vi få en skugga som lägger sig bakom eller liknande? Så jag tänker att det vi gör det är i den här del 2 är att vi ritar upp någonting vi vill designa. Grov skiss, och sen ser vi till att utifrån det så jobbar vi med de här teknologierna vi kan för att då få fram den designen som blir den slutgiltiga. Så det vi ska skapa det är att vi ska skapa en landningssida där vi använder en egen layout, technologies.tweak. Det kommer ju motsvara den som heter reports.tweak från övningen. Eller det här exempel som jag har lagt upp. Och sen har vi ju även en technology.tweak som då är de här
enskilda teknologierna som vi då ska rita upp. Det finns redan förberedda artiklar. Vi har 7 stycken som finns under Example Technologies, så det är bara 7 stycken MD-filer. Ni kan ta dem, så lägger ni dem in i en mapp i Content, så Content Technology och sen de här sju artiklarna. Och då kan man ha dem att utgå ifrån. Tanken är ju inte att ni ska sitta och skriva jättemycket och göra egna artiklar om de här webbteknologierna. Självklart får ni gärna det. Men för att underlätta så det kommer handla om design så har vi förberett de här artiklarna för. Så ta de artiklarna, lägg dem i content/technology. De heter då CSS och HTML och allt vad de heter. Och sen skapar ni den här landningssidan där man då från varje enskild box då länkar till de här olika teknologierna. Man kommer in på en enskild sida som på något sätt kan väl se ut så här. På något sätt där man har 2 kolumner, en med länkar till alla sidor, en där vi liksom visar upp själva artikeln. Tanken med en sån här wireframe eller en skiss som det väl nästan mer i fall blir här är att man har något att utgå ifrån. Tanken är att man ska ju inte då jobba direkt mot att matcha det här pixel för pixel. Det blir nog väldigt, väldigt svårt i och med att jag har så kass handstil. Men man har något att utgå ifrån när man ska sitta och diskutera. Och det här är en väldigt bra sak när man ska diskutera med en designer. Att man faktiskt har något att utgå ifrån. Man har något på papper. Jag tycker det ger en väldigt bra grund att stå på när man då ska börja jobba. När ni sen har fått ihop det här gridet. Då, det är ju 3 kolumner här. Så den här spänner 1 och den här spänner 2 och den här spänner 3. Så alla ska ju kunna spänna 1, 2 eller 3. Ni får själv bestämma vilka som ska spänna över alla de här kolumnerna. Så ska ni ju självklart lägga till färg. Lägg till någon skugga kanske så det ser ut som den flyter. Väldigt bra typsnitt så det passar in. Så gör lite sådana här extra saker. Så kan ni ju leka lite med det när man har fått det här grid på plats som vi kommer använda för just den delen av sidan. Kanske återvända en färg från headern för att då skapa den här lilla extra delen där uppe om man nu väljer att ha det på det sättet. Försök att få till en bra bra grid och sen kan ni börja leka med de här olika teknikerna. Det är den uppgiften som finns för idag. Det bör vara ganska lätt att komma igång med om man följer den här report-grid-exemplet. Och sen har ni möjlighet för att kanske anpassa lite andra delar av webbplatsen med hjälp av då Flexbox till exempel. Kan väl vara bra för att skapa en layout på hela sidan. Man kan även använda grid där. Och man kan ju ha inuti grid kan man använda Flexbox och precis tvärtom så har man Flexbox som struktur för hela sidan så kan man ju använda grid inuti det. Och sen som vanligt så ska vi ju köra en Publish PME som vi har gjort från kursmoment framåt. Och sen allt det här med developer update och en test och git push tags och så vidare. Jag hoppas att det här kursmomentet ska ge en bra introduktion till layout. Några av de nya teknikerna vi kan använda för layout och hur vi då utifrån wireframes, hur vi utifrån en skiss kan ta det, skapa en layout som blir vår egen men ändå ha en grund att stå på när vi har en design som vi ska börja med att jobba med. Jag kommer ladda upp en del 2 också där jag då går igenom den här designprocessen för mig själv och vi ska se om vi kan göra någon häftig sida och vi ritar lite på plattan, vi kommer att göra lite sen CSS i webbläsaren så vi ska ju titta på alla de här sakerna. Men lycka till med kursmoment 3, jag tycker verkligen ni har fått en bra start i kursmoment 1 och 2, jag tycker det rullar på. Och sen ses vi på onsdag på föreläsningen, jag kommer måndag och tisdag morgon och kväll försöker svara på alla frågor som kommer upp i Discord. Men jag kommer från 9 till 12 och från 1 till 5 var upptagen både måndag och tisdag med den här ledarskapsutbildningen som jag har fått möjlighet för att gå. Så får man inte svar under de timmarna, vänta till efter 5 eller så kanske diskutera med en student, kompis i Discord. Ni brukar vara väldigt duktiga på att svara på varans frågor tycker jag. Jag tycker det är väldigt roligt att se aktiviteten i designkanalen. Så fortsätt med det. Det är bara uppmanat att vi diskuterar
hjälpa varandra med problem. Lycka till med kursman 3 och sen ses vi i levande livet på